besök av fyra kvinnor som skulle kunna vara den rätta. Jag säger varmt välkommen till Suzie! Till Suzie! Suzie och Suzie! Nu undrar jag alltså, vem av dessa fyra kvinnor är originalet som sjöng alla dessa hits under 60-talet? Inte bara Johnny Loves Me, var många andra också. Svaret skriver ni på tavlorna och ni får en stunds betänketid. Johnny L, Johnny O, Johnny V, E, S, Johnny, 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 whoops, Johnny loves me. Johnny C, Johnny A, Johnny R, E, S, Johnny, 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 whoops, Johnny cares. Johnny T, Johnny O, Johnny L, D, me. Ja, där gick betänketiden ut och då får jag be bägge lagen vända upp tavlorna. Det här är kul. Där står nummer ett och där står nummer fyra. Det var väldigt intressant. Varför har ni valt nummer ett? Motivation. Därför att hon liknar den flickan där, tycker jag på något sätt. Alltså det är lite... Så intressant. Munnen. Det är munnen ni har liksom... Munnen. Men vi tvekar mellan ettan och fyran där. Alltså. Ja, lite. Men så tänkte jag att hon var mörk, men det kan också vara lite förvirrande. Ja, men det är ögon här. Här är det något. Right. Ja. Och Kayo och Annika, varför? Tänkte exakt precis exakt. Som Arja. Alltså, vi var inne på också det här fyran eller ett. Det mörka som man kände igen från inslaget. Ja, visst. Men, det är någonting, varför vi föll för fyran, för det var nästan för enkelt, eller var det inte det? Det var inte så vi sa. Det är nog fyran, det är lite lurigt det här. Ja, okay. Jag ska göra så att jag går lite fräckt fram till nummer två och frågar, är du möjligtvis Suzie? Nej. Nej. Då tar vi och kollar med nummer ett. Nu är det spännande. Är du Suzie? Nej. Ja. Nej. Nu frågar vi nummer fyra. Är du Suzie? Tänk för att jag är det. Suzie! Suzie! Hur kan det vara möjligt? Tillbaka i rampljuset. Vad underbart. Ja, de fick rätt där. Hörru du, vad härligt att se dig igen. Tänk vad mycket hits du hade under 60-talet. Du hade 80 hitsinglar ute i Europa. Var det inte så? Ja, liknande. Ja, det tycker jag vi ger en jätteapplåd. Och Suzie, jag vet också att nu ibland så är du ute och lirar. Det gör du. Musiken släpper du inte. Du vet. Ja, jag vet det. Och sen så vet jag också att du är en baddare. Du pratar 8 språk. Mer eller mindre? 7. Och så ljuger jag ibland. Och så ljuger du ibland. Musik, sa jag. Johnny Loves Me, den vill vi ha. Eller hur, publiken? Eller hur, lagen? Ja! Yeah! Och jag vill då naturligtvis att publiken och våra lag klämmer i på denna juliga gamla hit, Johnny Loves Me. Vi tar ner. Oh. Johnny L, Johnny O, Johnny V, E, S, Johnny, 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 whoops, Johnny loves me. Johnny C, Johnny A, Johnny R, E, S, Johnny, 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 whoops, Johnny cares. Johnny T, Johnny O, Johnny L, D, me, what I've been dreaming of. And he is the boy I'm gonna marry, 'cause Johnny is the boy I love. Suzie! Kul att ha det här. Tack för att du kom. Tack för att du kom. Åh! Härligt! Där blir det en poäng. Gärna. Där blir det 0 poäng. Ja. Tyvärr. Nu över till 2 som blir 1. Men vi har valt att gömma den ena sångaren i denna duett. Annika och Kayo, kan ni lista ut vem Björn Skifs rödhårige partner är?
ser förtjusta ut. Ja, vi tror att det är vår vän. Ja. Anneli Rudé. Det är rätt. Så här såg det ut. Även Arja och Mattias ska få se ett sjungande par. Kanske är stämningen inte lika romantisk som i förra inslaget. Men vem är Sten Nilssons sångarbroder som senare skulle visa sig bli ett världsnamn? Come along, come along, come along, come along. Vi vill lära er en gammal sailor song. Finns det prickor, ja då finns det kyssar. Finns det flaskor, då finns det också vin. Finns det vinner på havet man kryssar. Segla skutan i hamnen heter vin. Vad säger ni, Arja och Mattias? Vi gissar på Tommy Körberg. Ni gissar på Tommy Körberg och det är ert svar. Det var fel. Vi tror att det är Björn Ulvaeus. Och det är rätt! Och så här såg det ut. Här ligger Rokis Nemoja. På ett band allt emellan fjärran land och hemmets strand. Finns ett hjärta, då finns det ingen koja. Finns det så, finns det allt för en sjöman. Det finns sjömän av alla slags nationer. Ja, vad tog ni det på? Vi kände igen rösten. Okay. Och vi kände igen kroppsspråket. Right. Ni får ge er poäng. Auran. Auran. Ja, nu är vi med, men vi hade... Varsågod, ge er poäng. Poängställningen är 9 till Arja och Mattias och 10 till Kayo och Annika. Mycket spännande alltså. Jag har noterat här efterhand att programmet går så ser jag att Kayo liksom slappnar av och kopplar av och tror att hon ska slippa några inslag från sitt förflutna. Men icke! Nu ska vi nämligen tillbaks till axelvaddarnas årtionde. Tygerna var blanka, slipsarna smala och herrarnas kavajer fungerade även som tvåmannatält. Fantastiskt. Det är ju kult. Det är kult, Kayo. Det här modet är ju nämligen tillbaks snart. Ja, det är ja, visst, det. 17 år sedan var det. 70 år sedan. 17 år sedan. Gud, jag som precis fyller 20. Jag förstår inte. Det blir dags för Annika och Kayo att kliva upp på Diggiloo-scenen och bjuda oss på underhållning. Varsågoda och gå och förbered er. Och Arja och Mattias ska få en efterlängtad fråga under tiden. I den här låten kommer vi att få veta en hel del om att dansa go-go. Men vilken grupp sjöng 1984? Wake me up before you go-go. Jag säger plats på scen för Kayo och Annika! Husen är Sofias pensionen i en go-go. Det är klös i klarinetten när vi svänger med kvintetten. Alla vilda och Sofia dansar go.